Livslinjen i handen. Varifrån? Slutet färgar blicken, intets vind. Den gråa himlen vid din gråa kind. En fisk som flyter död i glömskeån. Din handrygg fläckad, läppens grova strån mot axeln när du kysst min kind. Jag älskar dig, min starka son. Brinn i glömskans explosion, dess ödes dån, som spränger det förflutnas minnesdom och som en näve sand i vind förskingrar all kunskap utom den som inifrån köttets presens utan kant och mån griper om allt liv med lystna fingrar. Och Inger, linjen bruten, mor och son.